Hej och välkomna till bokslutsfilmen för Wallenstam kvartal 3 2022. Det är väldigt trevligt att få stå här i Gunnarby, en av våra vindkraftsparker. Den ligger i elområde 3 och det är just i elområde 3 vi vill samla alla våra verk. Vi har ju som sagt tidigare berättat om att vi avyttrat några verk i elområde 2. Vi har några verk kvar i elområde 4 också som vi kanske på sikt byter eller på annat sätt så att alla hamnar i elområde 3. Varför vill vi det? Jo, alla våra fastigheter ligger i elområde 3. Men Susanne, jag skulle vilja höra lite mer detaljer kring vår vindkraftssatsning. Ja, sen vi startade investeringen i vindkraft 2007 så har vi investerat totalt 2,6 miljarder. Totalt har vi nu 53 vindkraftverk med en installerad effekt om 112 megawatt. Och 8 av vindkraftverken är i den här parken. Här är installerad effekt på 18 megawatt. Och 2013 togs den här parken i drift. Det var också då som vi blev självförsörjande på förnybar energi. Sen förutom vindkraft så jobbar vi också en hel del med solceller på de taken där det går och även ett garage som vi har nämnt tidigare. Ja, det är till och med 10 000 solpaneler vi har satt upp eller planerar i närtid att sätta upp. Och det är ju leveranstiderna som är problemet. Annars kommer vi bara jobba på med våra solceller, för det är ju naturligtvis det ligger i tiden. Vi började ju som sagt investera i den gröna ekonomin redan 2007. Vi ställde om till ett mer och mer grönt företagande, alltså sedan 15 år tillbaka. Nu är det populärt med taxonomi och hållbarhet och annat, och då känns det väldigt skönt att starta en sån här satsning, och vi redan 2013 var självförsörjande på CO2-neutral energi. Nu när vi har kommit in i energikrisens dagar som vi är mitt inne i nu, så har det dykt upp den fördelen också att vi kan också, vilket vi alltid har gjort men kanske mer fokuserat nu, erbjuda våra kunder det bästa priset marknaden har att erbjuda. Vi tar i dagsläget 40 öre under 2022 för varje kilowattimme. Ettåriga priser, bara för att alla ska kunna planera sin ekonomi, så det inte är jättehöga räkningar ena månaden, lite andra, och så det är en väldig ryckighet, utan vi tycker det bästa priset någon kan erbjuda på ett år är det vi ska göra. Och det kommer vi att göra i december i år, och jag hoppas och tror att det naturligtvis ska gå ner från de nivåerna vi har sett här under hösten där det var kanske upp mot 3 kronor, men jag hoppas att vi ska kunna erbjuda ett ännu bättre pris i december. För våra investerare i Wallenstam-aktien så är ju detta en trygghet, för tack vare energisatsning så är det ju en försäkring emot den här energikrisen. Allt detta och mycket mer gör ju att Wallenstam står på en fantastiskt stabil grund. Men jag skulle vilja höra, Susanne, lite mer om den finansiella ställningen. Ja, det råder ju en ganska stor oro på kapitalmarknaden, och vi har ju egentligen aldrig haft majoriteten av vår finansiering där, utan bibehållit vår majoritet av vår finansiering mot bank. Även om det ibland har varit dyrare, för att vi anser att det här med långsiktiga relationer, att ha kontakt med sin finansiär är väldigt viktigt. Och det är en erfarenhet som du drog av 90-talet, att faktiskt ha den relationen. Vi kan ju också göra det valet på grund av, eller tack vare, att vi har valt att inte ratea bolaget, vilket inte begränsar oss i och med det här med att man inte kan ha för mycket säkerställt kapital helt enkelt. Vi har ytterligare ökat vår andel mot bank under de här 3 kvartalen. Nu har vi 90% av vår belåning är i bank. Så vi har minskat då volymen på både obligationer och cert. Vi har samma skuldvolym som när vi gick in i året, vilket betyder att vi har stärkt vår finansiella ställning ytterligare. Så nu har vi en soliditet på 48% och belåningsgrad på 42%. Så det är en bra finansiell ställning helt enkelt som vi har som utgångsläge. Ja, det är ju
väldigt skönt att ha en stabil grund att stå på. Men det var en av erfarenheterna jag hade med mig från 90-talet som är den djupaste krisen jag har upplevt. En annan erfarenhet från 90-talet, det var ju att fastigheterna som vi äger och förvaltar och sköter om ska ligga i absolut bästa läge. Efter 90-talskrisen så sa man läge och jag vill faktiskt lägga till ett fjärde läge, bara för så viktigt är det. När vi tänker våra kommersiella fastigheter, de ska ju ligga mitt i stan, mitt i CBD, mitt i centrum. Fina fastigheter mitt i centrum, där alla vill hyra som har en verksamhet som driver kontor eller någon verksamhet i entrévåningen. För man vill ligga i stan om man har möjlighet. De kan vara för dyra, men man vet om det vakanser uppstår så kanske hyran påverkas och då får man möjlighet för att alla väljer det i första hand om man har råd. Så att jag är jätteglad och tacksam att vi har ett sådant kommersiellt bestånd som vi har. När det gäller bostäder så måste man ha dessa i attraktiva bostadsområden i storstadsregionen. Vi har dem i Stockholm och Göteborg i de mest attraktiva bostadsområdena. Det måste inte vara mitt i stan när det gäller bostäder, men bostadsområdet måste känna ett sug efter det. Och vi har 215 000 människor i vår bostadskö för just sådana här attraktiva nyproduktioner. Och vi har haft rekordmånga sökande i år till respektive nyproduktion vi har flyttat in i. Så det känns som att fastighetsbeståndet är oerhört attraktivt. Och det kanske speglar sig i verksamhetens siffror. Så det skulle jag vilja höra lite mer, Susanna, hur verksamheten går. Ja, precis som du säger så har vi en stark efterfrågan för vår produkt. 100% av våra bostäder är uthyrda och vi har också 95% uthyrningsgrad på det kommersiella beståndet. Och om vi börjar titta på vårt driftnetto så ökar det med ungefär 120 miljoner mot föregående år. Och om vi rensar för köp och sälj som vi gjort under det här året så kommer en tredjedel av ökningen ifrån vårt jämförbara bestånd och 2/3 från vår nyproduktion. Vi har flyttat in ungefär 600 lägenheter under de här 3 första kvartalen, dock inga inflyttningar nu under det 3:e kvartalet. Sen om vi går längre ner i resultaträkningen så kommer vi till våra finansiella kostnader och där har det dock ökat. Och inte helt förvånande med tanke på att räntan har gått som den har gjort. Dock säkrade vi en hel del av våra räntor i början på året innan den stora dramatiska ökningen. Och det har vi gjort med räntederivat, mestadels 10-åriga swap-räntor. På den marknaden så ser vi en nästan tredubbling, nästan till mer än tredubbling mot ingången av året. Vi ser också en dubblering av Stibor-räntan, vilket påverkar en del av vår portfölj. Men precis som jag sa så har vi då säkrat en del av räntan, vilket gör att vi har en räntebindningstid på ungefär 4 år. Så vi redovisar en snittränta när vi går ur det här kvartalet på 1,84%, vilket då innebär ungefär 70 miljoner i högre finansiella kostnader. Elpriset går också upp som vi vet, vilket påverkar värdet på våra vindkraftverk positivt. Vi har tidigare gjort nedskrivningar och då återför vi nu då 300 miljoner av dem under det här 3:e kvartalet. Men totalt sett så har vi fortfarande ackumulerade förluster ifrån vår vindkraftssatsning på ungefär 700 miljoner som vi har redovisat tidigare kvartal och år. Så sista raden i vår resultaträkning är ett resultat efter skatt på 2,9 miljarder. Så det är så vår verksamhet rullar på bra. Det är väldigt trevligt att vi har en sån stark position. Och allt detta sammantaget som vi har pratat om gör ju att jag känner att vi har en osäker omvärld. Ja. Men i den omvärlden så har Wallenstam en perfekt position i den marknaden som råder. Vi har, som vi har pratat om, en stabil grund att stå på med stark balansräkning, goda relationer med våra finansiärer. Alltså på alla sätt de ekonomiska siffrorna i rätt bagage så att säga. Vi har fastigheter
som är oerhört attraktiva. Vi har kommersiellt paket som är mitt i innerstan i Göteborg och vi har bostäder som är fantastiskt attraktiva. Vi är försäkrade mot den energikris som råder i vår värld. Genom den här satsningen som vi står i med våra vindkraftverk. Ja, vi känner att vi har en position som faktiskt är unik. Så det gör ju att trots tiderna är som det är så ser jag en väldigt tillförsikt till framtiden. Och vem vet, kanske dyker det upp någon ny spännande affär som inte hade varit möjlig i andra tider. Så det ska vi i så fall försöka ta vara på. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade på oss, så återkommer vi om 3 månader igen. Ja, tack!